That could be anybody's pig crap silo. Homer! It was you! Homer! Det var du! Homer! Det var dig! Homer! Det var du! Homer! Se oss selsa! You single-handedly killed this town! Du dödade hela stan! Du har slått hele byen ihjäl ene man! Som ene och alene drepte denne byen! Se där, är han dörsta varmt dormeligt gavbången! I know, it's weird. Jag vet, det är konstigt. Jag vet det, det är verkligen underligt. Jag vet det, är det gudroligt? Det är just, ta sig hurria. Just a reminder, this station does not endorse vigilante justice. Kom ihåg bara, vi uppmanar er inte att ta lagen i egna händer. En lille påminnelse. På denna station är vi inte tillhängare av selvtäkt. Och som en påminnelse, denna kanalen uppfordrar inte till att ta loven i egna händer. Muistutus teille. Me emme kannusta oman käden oikeuteen. Unless it gets results, which it will. Såvida det inte funkar, vilket det gör. Don, don! Med mindre det ger resultater. Och det gör det. Fan denne man! Med mindre de resultater. Noe det vil. Ellei ole aihetta. Nyt sitä on. Kimppuun. You didn't listen to me after I warned you. Du lyssnade inte på mig fastän jag varnade dig. Det är otroligt. Du lyttade inte till mig selv om jag advarade dig. Du hörde inte på mig efter att jag hade advart dig. Ska sinä oskanut, vaikka minä oikein varoitin. Don't worry, nobody watches this stupid show. Oroa dig inte, ingen kollar på det där programmet. Var roligt, det är ingen som ser det dumma program. Slapp av, det är ingen som ser på detta dysterprogrammet. Älä huoli, ei kukaan uutisia katso. What's that ominous glow in the distance? Vad är det för hotfull glöd där borta? Vad är det för ett märkligt skede fjärn? Vad är det glödande ljuset där borta? Mikäs tuolla ulkona oikein leimua?